Säte eller bli ett skottare själv. Nu är det mycket gött. Three, two, no, go! Det är ett bra spär till att vi har kört dumt. Jag borde skaffa ett sånt vapen som är bra mot han dead. Ja, jag ska ha ett sånt svärde. Ett som är bra mot något annat. Shit, ja, det är någonting som gör det här mycket. Den har en sårsen där. Får lägga en portal nu, jag är långt på. Alla. Måste jag. Yeah.
3, 2, 1, go! Ser ju knappt de här mobsen. Nej, de är gröna och det är så jävla mörkt.